Då ska vi se om det här fungerar. Här kommer min redovisning om Vänsterpartiet. Vänsterpartiet grundades 1917 ur Socialdemokratiska Arbetarpartiet. Det var helt enkelt så att det fanns en grupp med människor som inte kände att Socialdemokraterna uppfyllde den socialistiska bilden av hur samhället skulle se ut. Och dessa personer skapade ett parti som blev kallat Svenska Socialdemokratiska Vänstern. Ja, Vänsterparti fram till 1921, då de bytte namn till Sveriges Kommunistiska Parti. Och det hette de fram till 1967, då de bytte sedan till Vänsterpartiet Kommunisterna. Det hette de från 67 till 90, då de bytte till deras nuvarande partinamn, Vänsterpartiet. Vänsterpartiet är idag ett socialistiskt parti, eller också ett feministiskt parti kan man också kalla det. De vill att staten ska äga så mycket som möjligt, helt enkelt att staten ska ha monopol på flera bolag. Som Systembolaget, Apoteket, banken, med mera. Posten också, till exempel. Partiledare är Lars Ohly sedan 2004. Lars Ohly är 53 år. Han har ingen akademisk utbildning. Och med andra ord så har han gymnasieutbildning. Han var partisekreterare mellan åren 94 och 2000. Hans företrädare var Gudrun Schyman som satt mellan åren 93 och 2003. Skulle jag gissa på. Ulla Hoffmann satt året 2003 som tillförordnad partiledare. Då lite senare Lars Ohly blev vald som partiledare 2004 och han sitter ju fortfarande som partiledare. Gudrun Schyman ledde partiet till sin största och bästa valresultat någonsin. Då det fick 11,99%, med andra ord 12% i valet 98. Vänsterpartiet har fått över 10% två gånger. Den senaste gången, om man bortser från 98, var 1944, då de fick 10,3%. Varför det var så, det kan man diskutera. Ungdomsförbundet, som motsvarar deras LUF, är Ung Vänster. Det har tillsammans med Moderpartiet och Vänsterpartiet beslutat att de inte tänker diskutera med Sverigedemokraterna förrän de har fått en riksdagsplats, eftersom om man diskuterar med dem då släpper man in dem i en arena där de inte hör hemma. De har inte gjort sig berättigade till den offentliga debatten, tycker de helt enkelt. Partiet är feministiskt. Och därför vill de ha en spikad och delad föräldraförsäkring. Med andra ord så vill de inte att föräldrarna själva ska kunna avgöra hur föräldraförsäkringen ska se ut för den egna familjen. Eftersom vi har sett hur det har gått. De väljer så att det blir inte jämställt. Och det här är ett strukturellt problem som man måste ändra på, tycker de. Vänsterpartiet är republikaner. Och det betyder att de vill avskaffa monarkin och införa republik. Välfärden. De säger att de vill skapa världens bästa välfärd. Och hur skapar man världens bästa välfärd? Om du frågar alliansen så skulle de nog säga att Vänsterpartiet vill höja så att Sverige får världens högsta skatt igen. Alltså inkomstskatt då. Och det stämmer ju på sätt och vis.
med att till exempel förut hade Sverige världens högsta inkomstskatt. Nu har den sänkts under denna mandatperiod så att Sverige har näst högst, Danmark har högst för tillfället. Höjer man den nivå som Vänsterpartiet vill, då kommer man upp i världens högsta inkomstskatt. Vänsterpartiet däremot, de har aldrig sagt att de vill införa världens högsta inkomstskatt, utan de säger att man inte vill höja någon skatt överhuvudtaget, utan idén är att staten ska kunna få in så mycket pengar som möjligt för att hjälpa välfärden så att man får världens bästa välfärd. Och det bästa sättet att få in pengar till staten, det är att bekämpa arbetslöshet. Men om detta inte räcker, då måste man använda skatt. Och det är det de anser kommer vara tvunget att göras för att upprätthålla välfärden. Vad vill de göra inom välfärden då? Här har jag en liten lapp på vad de vill göra. Högre a-kassa. Alltså högre ersättning inom a-kassan. Högre sjukförsäkring. Plocka bort stupstocken. Flera lärare i skolan. Mindre barngrupper in på dagis. Och de vill att tandvården ska vara gratis för ungdomar som är 24 år och yngre. Och det är helt enkelt för att kostnaderna för tandvård ska vara i samma högkostnadsskydd som resten av sjukvården, eftersom det är kroppen som behandlas. Inom skolpolitiken så vill Vänsterpartiet plocka bort betygen. De vill plocka bort nationella proven. De tror inte på, varken på betyg eller nationella prov. Prov kan de tro på, men de tror inte på att nationella prov ska införas tidigare. Men hur ska man då kunna mäta elevers kunskaper? Och hur ska man kunna kvalificera sig för ytterligare studier? Jo, det är inte så krångligt egentligen. De vill ha antagningsprov, kan man ha. Gå efter gamla erfarenheter, lite CV-aktigt, ska man kunna säga. Strukturerade intervjuer där man får framhålla sig själv och tala för varför man vill gå på det programmet och med mera. Och sedan så kan man använda sig av antagningsprov som är inriktade på kreativitet. Och det är ju på de här programmen som estet och med mera. Varför tror de inte på betyg då? De tycker att det är ett dåligt mått på vad en person har för kunskap. Helt enkelt. Och det det är egentligen det som är grunden. De är emot läxor, eftersom de tycker att allt man ska lära sig i skolan ska man lära sig i skolan. Det ska inte finnas något bestämt att man måste läsa en viss mängd läxor för att kunna lära sig just den där kunskapen. De vill ha fler lärare i skolan. Och det är just för att det finns en viss lärarbrist ibland. Vikarier saknas och med mera. De vill att den svenska skolan ska förstatligas. Tillsammans med Folkpartiet tycker de det. Däremot så är de inte helt säkra på att det ska införas direkt imorgon, utan de vill att det ska utvärderas innan de ställer sig på något håll. Men de vill att det ska utvärderas så fort som möjligt. Alltså kommunaliseringen av skolan. Att den ska utvärderas. Det är det de vill göra. De är emot, Vänsterpartiet helt enkelt är emot friskolor. Eller frågar de egentligen, så säger de att de är inte emot friskolor i grunden. Utan de är emot friskolor
som tar ut vinst. Det är det de är emot. Men varför är de emot det då? Jo, det är helt enkelt för att när en friskola börjar ta ut vinst, då börjar de tänka på lönsamhet. Och om det börjar bli pengarna som styr, då kan kvaliteten skäras ner på i skolan. Och då blir det inte längre en rättvis undervisning. Då blir det klasskillnader som avgör. Eftersom de är rika barn med rika föräldrar, eller rika barn förresten, för den delen, de börjar teckna privata alternativ där de får kvalificerad undervisning, och då har klasskillnaderna bestämt att de med mycket pengar ska gynnas. Och då blir det helt enkelt att de med mycket pengar, de får sina gräddfilar, de mår mycket bättre. De med föräldrar som tjänar väldigt lite, de kommer att tjäna väldigt lite när de är vuxna, och ja, etc, etc. Därför så tycker Vänsterpartiet att man absolut inte ska få ta ut vinst i en friskola, eftersom det får inte vara ett lönsamhetstänk inom på finansiell grund som styr undervisningslära. Rätten att kommunicera fritt. Där tycker Vänsterpartiet att Piratpartiet har helt rätt. De är emot tre punkter. Och de kan jag läsa upp nu. FRA-lagen, datalagringsdirektivet och IPRED. Varför det då? Jo, IPRED-lagen, det är ju helt enkelt för att det skapar en privat polis där stora företag kan begära ut vad heter det nu igen? Information som nummer på sitt bredband med mera, i IT-nummer, så heter det. De kan och då kan de stämma privatpersoner på miljonbelopp utan någon polisutredning. Och detta kan inte personen i sig, den enskilda individen, överklaga till högsta instans, eftersom det finns ingen civilrättslig person som företräder den berörde. Det är något väldigt dåligt. De vill stoppa jakten på fildelare till Vänsterpartiet, eftersom vi kan inte vara rädda för ny teknologi. Utan det är ju så att vi måste börja anpassa dagens kultur med dagens teknologi. När vi väl börjar göra det, då kommer dagens kulturskapare tjäna mycket mer än de någonsin har gjort tidigare. Därför vill Vänsterpartiet skapa digitala bibliotek på nätet där kulturskapare kan få ersättning för att någon laddar ner till exempel. Det finns många av sådana olika tjänster som man kan starta. Och det är helt enkelt för att vi klarar oss inte utan film och musik. Och vi är verkligen beroende av dessa skapare, och det måste vi gynna, men sparka inte på ungdomar för detta. Man kan inte bara klubba igenom något innan man har tittat på hur problemet ser ut. Och det tycker Vänsterpartiet att man absolut måste göra. FRA-lagen är de emot, eftersom det är en extrem kränkning av den personliga integriteten. Det
det är ju en riktig oacceptabel massavlyssning som görs, och det är de i rödgröna helt överens om att de ska riva upp. Det förut var det så att man fick bara avlyssna kommunikation som passerar landets gränser i luften. Men nu blir det en massavlyssning, och det kan vi inte tolerera i ett land där vi ska bara kontrollera folk som det finns misstänksamhet om. Och det kan vi inte ha i ett demokratiskt land. Datalagringsdirektivet, att alla dina mejl ska lagras, det tycker de är helt oacceptabelt i Vänsterpartiet. Därför tycker de att man måste stoppa det. Det kränker mot mänskliga rättigheter. Och mänskliga rättigheterna begrundar hela våran politik. Därför kan hela våran politik och våran samhällsstruktur, hela våran närhet med andra människor, och därför kan vi inte låta det införas. Därför ska det avskaffas. Övervakning på jobbet, det är vi också emot, eftersom det finns inga kontroller över detta. En chef kan sätta upp en kamera i riktning mot den som arbetar på vilket sätt som helst. Den kan fixa urinprov, den kan göra vilka tester som helst på en anställd utan att det finns någon lag som begränsar detta. Självklart så måste det finnas bevakning, men man kan inte ha en sån total bevakning som är okontrollerad. Det är det Vänsterpartiet sätter sig emot. De vill ha tydliga regler på hur det ska se ut. Jag tänkte att det är väldigt integritetskränkande att du har en kamera som filmar dig under hela dagen. De vill att samhället präglas av trygghet och individuell frihet. Klimaträttvisa. Ja, de har några punkter här. Jag kan läsa dem direkt ifrån pappret här. Spara energi genom att man renoverar gamla kåkar som drar väldigt mycket energi. Mer kollektiva trafik, plus att Vänsterpartiet vill ge avgiftsfri kollektivtrafik i 2 län. Alltså att man testar och ser om det fungerar. Mer tåg vill de ha. De vill satsa mycket mer pengar än vad alliansen gör på tågtrafik. Det måste komma fram en klimaträttvisa i vårt miljötänk. Det är ju så att det är männen som släpper ut mest, och det är de 20% som tjänar mest i Sverige som släpper ut mest. Släpper ut mest miljöfarliga ämnen. Och när jag tänker mest så är det 80% av klimatutsläppen som kommer just därifrån. Det är en klassskillnad, självklart. Och det måste vi ändra på. Vi kan inte. Vi måste få utsläppsminskning. Vi måste sätta upp radikala mål på utsläppspolitiken. Vi måste ha väldigt höga mål. Eftersom om man har höga mål, då kommer man få höga resultat. Männen belastar miljön mycket mer än kvinnor. Det måste vi synliggöra. Vi måste börja bygga samhället efter behov som finns. Och kvinnors behov är kollektivtrafik som fungerar. Därför så måste vi arbeta för det.